Ja, Kristoffer Nordfeldt, målvakten, det blev en svettig tillställning det här för dig. Mycket svettigare än vad vi trodde och tänkte innan. Hur kände du det? Kul att spela, framförallt. Alltid nära att spela för Sverige. Och sen när man ser situationen i mitt klubblag så försöker man ta alla chanser man får. Men hur ser du på allt du fick att göra idag? Kanske lite mer än vad det hade behövt vara. Vi var väl inte riktigt på det fullt ut, kan man väl lugnt säga. Bättre andra halvlek. Första halvlek är väl bara radera och slänga typ. Jag fick göra en så här klassisk tv-räddning. Sprattla till ordentligt. Ja, ibland så. Hur viktigt är det för dig då med tanken på situationen i Swansea och framtiden? Och vad hoppas du? Först och främst ska jag spela. Få börja den biten. Och sen är jag tacksam att jag får det, även om jag inte spelar i klubben. Och det visar väl hur mycket tränaren här tror på mig, och det uppskattar jag väldigt mycket. Sen är det klart ingen optimal situation när man har spelat 15-20 matcher på 2 år. Det förstår alla inblandade, så det är någonting som vi måste ändra på till sommaren, och det är alla parter införstådda med. Överlag, vad säger du om Sveriges insats mot Norge? Ja, den är väl inte jättebra kanske. Men du får ändå ta ett sommarlov nu och ta nya tag till hösten. Så är det. Som tur är så har vi väl inte annat än rankingpoäng och sånt idag. Och still att vara redo. Fin semester nu innan alla åker tillbaka till klubban och kommer tillbaka stärkta till sista halvan på kvalet. Tack så mycket. Tack.